hjärtat att säga de här sakerna, mitt stöd. Jag ska berätta om mitt vittnesbörd, hur mitt liv är förvandlat 17 augusti 1995. Det är ett tag sedan. Det är lite speciellt vittnesbörd och det har präglat mitt liv väldigt starkt. En del av er har också hört det innan. Men kanske inte alla inte har hört det kanske. Men mitt liv var så här att våren 95 så hade jag precis läst färdigt mina högskolestudier. Jag har läst 4 år på högskola. Jag hade läst litteraturvetenskap, filosofi, språk, kulturvetenskap. Jag hade läst 100-tals böcker. Det var en sånt där riktigt ljushuvud, så kallad intellektuell. Omöjlig för Jesus och frälsa kan man tycka. Men jag hade sökt någonting ända sedan jag var 20 år ungefär. Så mitt sökande pågick i 10 års tid. Men så var det så här att jag ska berätta att mitt liv var inget märkvärdigt i sig. Jag var en helt vanlig hedning. Jag var lite sådär självisk, jag var egoistisk. Det handlade om jag och mig och mitt i stora hela. Jag hade mina drömmar som de flesta har. Mina svåra människor, förtal, lite bitterhet, lite sådana här saker. Ni vet hur det kan vara. Jag hade hela det här bagaget med mig helt enkelt. Och jag vet att jag hade inte det resten med Gud egentligen. Men jag brydde mig inte. Jag hade det så gott och bra egentligen. Men sen så kom det några sådana här människor i min väg helt plötsligt. Kristna människor. Jag är uppvuxen i ett socialistiskt hem så att jag hade aldrig någonsin hört talas om Gud och Jesus och evangelium i mitt liv. Inte någonting. Så då kom några kristna människor i min väg och de började berätta jätteradikalt till mig så här att Peter, du måste få frid med Jesus, du måste få frid med Gud. Du har inte rätt ställt med Herren. Det var liksom himmel och helvete och hela paketet evangeliet rakt igen. Det märkliga började hända att deras ord började fastna i mig. Även när jag inte umgicks med dem så var det som att deras ord som ekade i mitt hjärta och började skaka om mig på något vis. Så det var någonting med det här som de sa det. Men jag var väldigt, väldigt rationell i mitt tänkande. Det slår bevis och det slår orsak och verkan och allt det här. Men som så ofta är när Gud börjar liksom verka i ens hjärta med evangelium så händer andra saker i ens liv. Och ni märkte. Plötsligt så dog en jättenära släkting till mig. Hon var som en andra mamma i mitt liv. Och hon dog sommaren 95. Och då åkte jag upp till norra Finland till begravningen. Och då hände något mycket märkligt. Jag har aldrig någonsin varit med om något sådant innan. Det var som i den här begravningen. Och hon var en varm och troende människa, den här nära släktingen. Det var som en himmelsk närvaro över hela platsen. Jag vet inte om ni har upplevt något sådant, men det var helt nytt för mig. Om du kanske sitter här och upplever en himmelsk närvaro så är det helt enkelt att Jesus är här. Och det var något helt nytt för mig och när jag kom hem så var jag ännu mer skakad. Då hade jag fått en erfarenhet att det finns något större än min hjärna och mitt förstånd. För när man är så här intellektuell så tänker man att intellektet är som en gud. Alltså man tror att det man kan lära sig och läsa sig till och förstå, det är allt som finns. Det är liksom ens egen gud. Det blir en intellektuell gud. Men det påverkar mig väldigt starkt och de här kristna fortsatte att predika jätteradikalt till mig att Jesus har dött för dig Peter. Han led och dog på korset för dina synder. Och du måste få frid med Gud. Och när jag då kom hem efter den här begravningen och hade allt det här inom mig så började jag förstå äntligen att det måste finnas något större än jag med mitt förstånd. Och då var det så att jag hade hemma en liten bok. Jag hade ju fått från de kristna olika böcker och traktat och sådana saker. Man får ju bli översållad och sådana saker. Det är helt riktigt. Så hade jag en bok hemma. Och då läste jag massa böcker innan. Men då läste jag en sida i den här boken. Och helt plötsligen så dök det upp det här att Jesus hade dött på korset istället för mig. Han led och dog istället för mig. Att han tog straffet för mina synder istället för mig. Och logiskt som jag var så förstår jag att om jag begår brott i det naturliga, om jag slänger en sten i en ruta så kommer farbror polisen och stoppar mig i fängelse. Jag måste betala böter. Så förstår jag att det plötsligt blir konsekvenser och sådana här saker att man gör fel i sitt liv. Precis som det blir inom juridiken och lagen och domstolen och allting. Det var som en uppenbarelse att Jesus tog mitt straff i mitt ställe. Det var de här orden som riktigt slog ner i mitt hjärta. I mitt ställe. Och jag kunde liksom nästan se och förnimma i mitt innersta hur Jesus hängde på korset. Och han tittade på mig med kärlek så här. Peter, jag älskar dig och dog för dig. Jag tog ditt straff i ditt ställe. Då var jag rejält skakad efter den här upplevelsen. Och då var mitt hjärta helt vidöppet.
Men jag var ju fortfarande sån här rationalist och intellektuell. Jag skulle ha bevis och det skulle vara liksom logiskt allihopa. Då gjorde jag något väldigt, väldigt vågat. Jag gjorde så här att jag satsade allt på ett enda kort. Och då sa jag till Gud så här, jag var helt ensam hemma i min lilla etta en 17 augusti 1991 och sen kväll. Då gjorde jag helt enkelt så här att jag böjde knä och satsade allt på ett enda kort och så tittade jag rakt ut mot natthimlen, det var helt mörkt. Och så ropade jag, eller jag vrålade faktiskt rakt ut så här, Gud om det finns, visa det för mig nu! Det var en enorm famn, det kan man inte göra kan man tänka. Men jag gjorde det. Då tänkte jag att det känns som att jag förlorar mitt liv om jag liksom ger mig till och tar emot frälsningen. Så jag ville satsa på denna kort. Och mer verkligt när ni sitter här denna kväll, då var det att Gud kom som ett bombnedslag in i mitt innersta. Han kom med väldig kraft här rakt in. Det här var det som ett tomt, mörkt, ensamt kallt rum här inne. Men så var det som ett strålande ljus och Guds kärlek och närvaro. Det bara följde mitt innersta, inte bara mitt innersta. Hela den lilla ettan blev brännvitt, precis som det var i himlen. Det var ett möte med Gud, kära vänner. Jag mötte Jesus och för honom Jesus jättestarkt och tydligt. Och äntligen så blev mitt rationalistiska, genomkorkade intellekt övertygat. Gud visste att det måste vara så radikalt för att den här människan skulle kunna bli frälst. Och då, så jag hade fått sån här kristen traktat och då gick ju naturligtvis mina ben ner i backen och jag bad en sån här frälsningsbön som stod i sånt här traktat. Jag bara bekände Jesus, som Anette var inne på här, jag bekände att Jesus, jag tror på dig, att du dog för mina synder i mitt ställe. Du led straffet för mig. Jag bekänner dig som Herre och frälsare. Jag tror att du uppstod från de döda. Och så bad jag denna bön om och om igen och tårarna bara flödade. Och det var sån härlighet och närvaro av Jesus. Och jag hade blivit frälst. Jag gick som en tråk och vittnade överallt om Jesus och de blev helt förbluffade mina kamrater. De trodde att jag hade blivit fullständigt galen och färdig för hispan. Men efterhand som de lärde känna mig hur min nya Peter var så respekterade de mig, förstod att det hade hänt något verkligt. En av de här intellektuella idag bekänner sig också till Jesus. Amen. Tack och lov. Och dagarna som följde var helt saliga. Alltså jag måste säga att umgås med Jesus en minut är mer än värt än ett helt liv. En sekund med Jesus är mer värt än ett helt liv. Och helt saligt. Det var verkligen som att komma hem i hamn. I sin himmelska faders hamn och famn. Det var som att komma rätt i tillvarons syfte och mening. Jag verkligen jag känner mig accepterad och älskad av Gud. Och det var som en den här Jesu blod bara tvätta med det all skräp jag hade i hela mitt liv. Jag hade sårat människor, jag hade gjort dumma saker. Det bara tvättades ren som innetvättning. Och jag var som en nyfödd bebis. Det var helt underbart och saligt. Och på den vägen har det varit ända sedan dess. Det har varit underbart varje dag som går att umgås med Jesus. Han fortsätter att verka i mig så att jag mår mer lik honom. Jag gör mina fel och dumheter, men då går jag till Gud och säger så här: Jesus, förlåt mig, det här var inte bra. Och så kommer han med sin kärleksfulla nåd och bara renar mig och förlåter mig. Och så är det på ny kula igen. Den här närvaron från Gud kommer jättestarkt återigen. Så det här var helt enkelt, kära vänner, hur jag blev frälst. Och nu är det så att det gällde inte bara Peter. Han dog inte bara för mig, utan han dog också för dig som sitter här. Jag vet inte om du känner här inne att du har det rätt med Gud, att du har den himmelska biljetten klar. Men jag tror att Gud är här just nu och talar till dig om det är så att du inte är med klara papper med Gud, att du inte har den himmelska biljetten färdig. Och det är väldigt viktigt att du lyssnar på detta nu, att Jesus är här just nu och han väntar på ditt gensvar. Kanske tänker du så här att jag är inte ond, jag gör goda saker, Gud sätter in mig i himlen. Men precis som Anette var inne på, himlen skulle bli ganska fort besmittad och dålig om vi alla klev in i himlen som vi är. Nej, alla har syndat och saknar härlighet från Gud. Och visst är det så, vem har inte ljugit, förtalat, varit kärlekslös och självisk? Man kommer ändå inte till himlen på grund av goda gärningar. Också jag kunde tänka i mitt ofrälsta tillstånd, när jag lite berörde tanken så här: ja, men jag har väl ändå gjort goda saker. Visst släpper Gud mig in i himlen. Jag är inte som Hitler, jag har inte rånat banken och gjort massa hemska saker. Men ni ska veta att alla har syndat och saknar härlighet från Gud. Det går inte att bli egenrättfärdig att komma in i himlen. Alltså man kan inte förtjäna den himmelska biljetten. Man kan inte blidga Gud genom sina goda gärningar och tänka att det kommer att hjälpa mig ändå när jag står inför Herren och kvittera ut de här onda gärningarna. Det är inte en chans. Det är bara att ta emot i enkel tro, som man är inne på, att bekänna
Jesus som sin Herre och frälsare. För det står i Bibeln att om du med din mun bekänner att Jesus är Herren och i ditt hjärta tror att Gud har uppväckt honom från döda, ska du bli frälst. Gud skrev med det här orden i Bibeln för att vi skulle förstå att det behöver inte vara en lång, svår process, utan det är ett beslut i ditt hjärta. Att du väljer att bekänna Jesus som din Herre och frälsare och tro i ditt hjärta. Det är ett steg, ett val du behöver göra. Amen. Det blir alltså frälst av Guds nåd genom tro. Du kan inte göra det genom egna gärningar och förtjäna den himmelska biljetten. Men det är också viktigt, det jag som upplevde när jag tog emot Jesus, jag upplevde den här synen av Jesus när han hängde på korset blodig och han tittade på mig med kärlek. Peter, jag älskar dig och dog för dig. Att det här är ingen billig frälsning. Det är väldigt dyrköpt frälsning. Alltså om ni har sett The Passion of the Christ, som om den här posten som händer i påsken, alltså jätteblodig död, och Gud själv kommer till oss av kärlek till dig och mig för att lida och dö för dig. Så det är alltså viktigt att förstå och värdesätta att man måste ta emot det med allvar och vända om till Gud, tro på Jesus och hans nådesverk på korset. Ytterligare, då kanske du tänker så här, jag väntar med det här tills jag är gammal eller till dödsbädden, en klassiker. Så tänkte jag också i början när de här kristna började vittna till henne. Okej, vänta, ta det lugnt. Jag väntar tills jag blir gammal och ska leva det över livet nu. Eller möjligtvis till dödsbädden. Men allvarsorden som Bibeln säger, ingen är garanterad morgondagen. Jag själv jobbar inom vården och sett människor dö, jag har sett olyckor hända. Jag förstår att det kan hända väldigt lätt att morgondagen kommer ingen av oss, eller någon av oss kommer inte att se. För rätt som det är så kan vi dö. Så därför är det så viktigt, kära vänner, säg det här av kärlek till dig. Jag vet att det är Guds vilja att du säger det. Du behöver avgöra dig för Jesus nu. Idag är frälsningens dag, inte imorgon. För imorgon kan det vara för sent. Och också av kärlek så säger jag detta som, och jag tror Herren vill att jag ska säga, att det kommer en räkenskapens dag då alla ska stå till svars inför allsmäktigt Gud. Men om du då har tagit emot denna frälsningsbiljett, Jesus Kristus, i ditt hjärta i tro, så har du ditt på det tala och du kan kliva in i himlen. Bibeln säger att syndens lön är döden, men Guds gåva är evigt liv i Kristus Jesus vår Herre. Bibeln säger också att var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Återigen, ni ser hur Herren vill inte göra det svårt för oss, utan var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Och var och en gäller naturligtvis det som sitter här också denna kväll. Så jag skulle vilja hjälpa dig, för jag vet hur det kan vara besvärligt att man behöver hjälp helt enkelt. Som precis som jag behöver hjälp av en massa kristna vänner och troende som var runt omkring mitt liv då. Så vill jag hjälpa dig som sitter här nu att du ska få ta emot Jesus. Och jag vet också att vi från i Norrland så kan vi vara lite blyga av oss. Jag är finsk också lite blyga till mig. Så ska jag be en allmän överlåtelsebön, en frälsningsbön. Där vi tillsammans allihopa kan be denna bön. Och du som sitter här och känner ditt hjärta, ja, nu har jag hört evangeliet och jag känner att det här är sant, jag vill ta emot Jesus. Men du vågar kanske inte ge det till känna. Men be tillsammans med oss då. Vi ber alla troende, be tillsammans med din mun. Och vänd ditt hjärta till Gud, inte till mig eller någon annan här, bara till Gud, till Jesus. Och så ber du tillsammans med oss allihopa. Och när du menar detta, när du ber denna bön från ditt hjärta, så hör Jesus dig. Så hör Gud dig. Och då när du har tagit emot Jesus så kommer du också, när du fortsätter att ge ditt liv till honom, så kommer han att ta hand om ditt liv. Han kommer att välsigna ditt liv. Han har en plan, en vilja med ditt liv. Han älskar dig och vill ta hand om ditt liv. Och då börjar det underbara äventyret att du har Gud på din sida och han börjar välsigna ditt liv och hjälpa dig på allt sätt. Men låt oss nu, kära vänner, be denna bön. Och nu, det här är en överlåtelsebön. I Svenska kyrkan ber man överlåtelsebön överallt. I frikyrkan kallar vi det kanske för frälsningsbön. En helt vanlig bibliskt baserad bön. Så vi ber nu tillsammans och ni kan be efter mig. Och du som vill ta emot Jesus och acceptera den underbara gåvan som Gud har för dig och frälsningen. Be från ditt hjärta tillsammans med oss. Är ni med på det alla? Okej, då ber vi. Gud Fader.